Johan Falk heter jag. Det här är den tredje videon som handlar om hur man löser diff-ekvationer. Det här är en del av matte E. Kanske vill ha den här för matte 4 eller matte 5 eller något sånt också. Vad vet jag. I den här videon så ska vi titta på hur man löser linjära inhomogena diff-ekvationer av första ordningen. Och det är sådana här fina ord och grejer. Innan vi går vidare med det här, innan du går vidare med det här, så måste du vara bekväm med vad som hände i förra videon. Att lösa linjära homogena diff-ekvationer av första ordningen. Så om du inte känner dig bekväm med det, gå tillbaka och kolla på det lite närmare. Så, vi ska kolla på linjära inhomogena diff-ekvationer av första ordningen. Och så här, här är många fina ord staplade på varandra. Och vi ska kolla lite närmare på vad de betyder. Här, så här skulle jag kunna säga istället. Istället för att säga linjära inhomogena diff-ekvationer av första ordningen så skulle jag kunna säga a y' plus by är lika med r av x. För det här är liksom det mest generella fallet av en linjär inhomogen diff-ekvation av första ordningen. Okej, okay, då kan vi kolla om vi kan förstå det här. Det är en diff-ekvation, stämmer, för att vi har en ekvation där en funktions derivata är med. Och den här ekvationen går ut på att hitta vilken funktion det här kan vara, eller vilka funktioner det kan vara. Det är första ordningens diff-ekvation, det vet vi för att det är första derivata med bara. Den linjär kan vi komma ihåg från förra genomgången. För vi har konstanta koefficienter framför varje okänd. Och sen så kallar vi den här för inhomogen av någon anledning. Och varför det då? Jo, det är för att högerledet inte är lika med noll längre. I förra videon så kollade vi på homogena ekvation. Då är högerledet lika med noll. Nu är den inte lika med noll. Utan någon funktion, vi kallar den för r av x här. Det kallas för inhomogen ekvation. All right. Hur tacklar man sådana här diff-ekvationer då? Ja, diff-ekvationer löser man ofta, eller det är lite grann så här receptmatematik. Man lär sig metoder för att lösa olika. Än så länge så är de så pass lätta att vi kan liksom förstå varför det fungerar, hur det fungerar så här. Men det kanske hjälper att tänka på det som kokboksmatematik. I alla fall, linjära inhomogena diff-ekvationer löser vi i tre steg. Det första är att vi hittar någon lösning till den ekvationen vi har. Och det gör man ofta genom att en kombination, eller ja, intelligenta gissningar. Så kan vi hitta någon lösning, det kallas för en partikulär lösning. Vi har hittat en specifik lösning av alla de som finns. Steg två, så tittar vi på en motsvarande homogen ekvation, där högerledet alltså är lika med noll. Och så hittar vi den allmänna lösningen till den. Och det har vi tränat på sedan tidigare, så det känns förhoppningsvis ganska bekvämt. Och sen kan vi ta och lägga ihop de här två. Partikulärlösningen med den homogena allmänna lösningen. Och sen så får vi faktiskt då alla möjliga lösningar till den här diff-ekvationen. Och det är nästan lite magi att det blir så. Eller det är inte, alls magi, men det kan kännas som det. Kanske kan jag få det att känna att det känns rimligt. Men vi ska se. Okej, okay. Det blev ganska mycket, de här tre stegen, så vi tar ett exempel för att se om vi blir klokare på det. Vi har den här diff-ekvationen. Y' x plus 2y av x är lika med 6x. Vilka funktioner y av x kan uppfylla den här ekvationen? Okej. Okay. Första steget, hitta en partikulär lösning. Och hur hittar man det? Jo, vi gör en intelligent gissning. Och det vi gör är att vi ansätter en funktion och sen så kollar vi hur den funktionen måste se ut. Vi liksom ansätter en typ av funktion. Om vi tittar på den här diff-ekvationen så är högerledet här ett polynom och det är ett första grads polynom. Polynom är en klass av funktioner liksom, så vi tycker att det här är högerledet är ett polynom så vi kommer ansätta ett polynom och vi ansätter dessutom ett första grads polynom. Första grads polynom ser ut så här. AX plus B för något A och något B. Och vi skriver YP på det här viset. Det betyder att vi har partikulärlösningen för vår diff-ekvation. Eller en partikulär lösning för diff-ekvationen. Och vi har, eftersom vi har med första derivaten här också så är det intressant att derivera vår partikulärlösning och se vad det blir. Derivaten här blir bara A. För B försvinner och här får vi A kvar som derivata. Då kan vi se, om vi sätter in vår partikulära lösning i den här diff-ekvationen så får vi y' x, det är a, plus 2 gånger y av x, 2 gånger ax plus b,
det ska vara lika med 6x här, okej. Okay. Och då kan vi här börja identifiera vad a och b måste vara. Och vi kan se att om det här ska bli 6x, här har vi x bara på ett ställe, då måste a vara 3, 2 gånger 3 är 6. Och då kan vi räkna ut vad b måste vara, det visar sig att det ska vara minus 6. Så, vi har en partikulär lösning som är den här. Y av x är 3x minus 6. Den här funktionen uppfyller diff-ekvationen. Det är en av oändligt många funktioner som uppfyller den här diff-ekvationen. Okej, då har vi en startpunkt. Det är trevligt. Då går vi vidare till steg 2 i det här receptet. Och det är att hitta lösningen, den allmänna lösningen till den homogena ekvationen som liknar den vi hade. Då tar vi helt enkelt och sätter högerledet lika med 0. Och sen så löser vi den diff-ekvationen. Och det har vi gjort sedan tidigare. Och upp i dig. Och då får vi den här lösningen. YH skriver här då. Det betyder den homogena lösningen. Blir C gånger E på till minus 2X. Den kommer lösa den här homogena diff-ekvationen. Och sen så lägger vi ihop dem helt enkelt. Vi har en partikulär lösning. Vi har en homogen lösning. De ser ut så här. Den allmänna lösningen för vår diff-ekvation är summan av de här två. Och det blir alltså det här då. YA, den allmänna lösningen. Du skulle kunna droppa det här A också faktiskt. Bara skriva Y av X är lika med 3X minus 6. Det här är vår partikulär lösning. Plus C gånger E på till minus 2X. Det här är vår den allmänna lösningen till den homogena ekvationen. Den homogena lösningen för diff-ekvationen. Ja, hur vet vi att det här blir alla lösningar då? Ja, det är en bra fråga. Kunde vi inte ha hittat någon annan partikulär lösning som löser den här diff-ekvationen och sen lägga till den här homogena och så blablabla? Ja, att vi kan lägga till den här homogena lösningen till vår funktion, det är inte så konstigt. För om vi lägger till den här homogena funktionen så kommer högerledet i vår diff-ekvation inte förändras. Var har vi diff-ekvationen nu då? Så man kan inte den. Här. Ja. Den homogena lösningen uppfyller det här. Högerledet blir noll. Så det spelar ingen roll hur mycket av den här homogena lösningen vi lägger till vår partikulär lösning. Det kommer inte påverka högerledet i vår diff-ekvation. Och det är lite grann hemligheten bakom att man kan eller att det är en metod för att lösa diff-ekvationer. Och sen så tänker jag köra lite hand-waving-argument och säger att om det här är en första ordningens diff-ekvation, då ska det finnas en fri konstant. Och det har vi här. Och det borde inte finnas fler fria konstanter, inte med linjära diff-ekvationer i alla fall. Så att det här måste på sätt och vis vara alla lösningar som vi har. Och så kan det vara. Jag tänker inte gå djupare in på det här. Vill man så kan man använda något som heter linjär algebra för att visa att det här måste vara alla lösningar. Då blir det jättesnyggt och faktiskt inte så krångligt alls, men vi ska inte gå in på det nu. Ja, okej. Okay. Då har vi tittat på hur man kan lösa linjära inhomogena diff-ekvationer. Kör ett exempel eller två till för det behövs innan man liksom blir bekväm med det här. Men du får ett par ord på vägen. Metoden för att lösa de här är alltså att hitta en partikulär lösning. De hittar genom att ansätta en funktion som liknar, som är av samma typ som högerledet. Och sen så kollar du hur den funktionen måste se ut. Sen så hittar du den allmänna lösningen för motsvarande homogena diff-ekvation, det vill säga hitta den homogena lösningen till din diff-ekvation kan man också kalla det. Och sen så kombinerar de två så får du alla lösningar. Nu är det ganska mycket ord. Som är så här jobbiga och flyger omkring. Allmän lösning betyder en lösning där man har fria konstanter som inte är bestämda ännu. Den här C gånger E på till minus 2X till exempel. Då har en fri konstant i det här C. Fullständig lösning är samma sak som en allmän lösning. Bara ett annat ord för det. Partikulär lösning det är en lösning där de här fria konstanterna är bestämda. En viss lösning av alla de oändligt många lösningar som finns till diff-ekvationen. Randvillkor finns. Det är något som begränsar de fria konstanterna. Man får reda på vad derivatorna är i en viss punkt eller vad ett startvärde är eller något sånt.
Begynnelsevillkor är ett specialfall av randvillkor, och jag vill hävda att det är något som beskriver hur systemet startar, det vill säga när t är lika med 0 eller x är lika med 0 eller sådär. Homogen ekvation betyder att högerledet är 0 och inhomogen betyder att högerledet inte är 0. Och det är det. Du ska få ett par ord till här. När man ansätter funktioner för att kolla för att hitta en partikulär lösning till sådana här diff-ekvationer, så kolla, har vi de här eller tre eller fyra fallen. Om högerledet är ett polynom, så ansätt ett polynom av samma grad så kommer du kunna hitta en partikulär lösning. Om det är en trigonometrisk funktion, det vill säga sinus eller kosinus, så ansätt en funktion som innehåller både sinus och kosinus. Så kommer det kunna lösa sig. Alltså a sinus x plus b sinus b cosinus x eller något sånt. Och om diff-ekvationen innehåller sinus 2x eller 5x eller så här, så får du ansätta samma sak i din partikulära lösning. Om högerledet är en exponential funktion, så ansätt en exponential funktion med samma exponent. Och när du har såna här exponential funktion, så kan det hända att din partikulära lösning råkar visa sig vara en homogen lösning. Och då kommer du aldrig kunna hitta vilken funktion som är en partikulär lösning, om du inte gör ett litet trick, och det är att du då ansätter x gånger det du hade innan här i din ansättning. För då kommer du få, då kommer det inte bli en homogen lösning längre. Om du får något annat fall än det här, så ta och tillkalla hjälp, för då har du fått en knasig, eller en funktion som inte riktigt ingår i uppgiften eller i den här kursen. Ja, det var det. Lite halvt rörig genomgång, men det kanske är användbart i alla fall. Vi ses i en annan video. Ha det så bra!